Hi everyone and welcome back to Songs Utan Art and me, Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change. I am back with my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old, and we have our conversation in the blue sofa. So welcome. Ja, mamma. Nu är det dags. Här sitter vi. Ja. Ja. Har du funderat på något du vill prata om? Ja, det är svårt att greppa. Jag har bott här i 69 år. Och alla liv med barn små växer. Helt nya händelser under livets gång. Hur ska man hitta det i små ord? Om vi börjar här då. Du säger att du har levt här i 69 år. Ja. Vad har det gjort med dig att vara på en plats så länge? Ja, jag känner hur är det med Heidenstam? Jag längtar marken, jag längtar stenarna. Det är precis det där. Jag förstår precis. Det är helt ett med mig. Att bli ett med den mark, det land man bor på. Hur har du levt för att det ska bli så? Ja, det måste ju också vara mitt måleri. Jag kommer ut i nästan fantastiska ängar. Det är bara som ett paradis. Hur ska jag beskriva det här? Jag blir ett med det. Jag blir ett med mitt landskap. Och det intensiva livet med landskapet går in i mig. Det är det som gör att man blir så hemma på sin trakt, att man har den känslan att vara ett med det. Hur började du liksom? Du hade där stod du med din jag gick och plötsligt där ska det vara. Och så fick man sätta ner sin staffli och målarlådan och radion och så började, för jag ville det fick gärna stå någon och prata där, så att jag liksom kom i någonstans inom mig som kom loss på något vis när det var något som halvt störde det hela, men ändå det fick inte vara musik, men gärna tala ett ord. Är det att du distraherar dina egna tankar då, eller? Ja, eller jag kom bli fri. Det där orden gjorde att de tog mina egna tankar, så jag kunde bara ägna mig åt det jag såg. Jag blev ett med det, jag gjorde det, och visste inte ordet av, så var det där. Ja, men det är spännande. Ja, men jag tycker det är intressant att höra vad som hade hänt om du inte hade haft radion. Det hade inte... Ja, det vet men den skulle stå där och småprata. Inte vet jag vad de sa så mycket, men det var en märkligt ting där för att få mig in i en mer omedvetenhet på något sätt om mig själv. Jag kommer ihåg att det var inte läge att störa dig. Ibland så smög vi på dig ute i naturen där och med radion. Men det var nästan som att det var ett fält runt dig som var otroligt koncentrerat. Och det var liksom inte läge att störa. Ja, det kan jag tänka mig. Och man har varit så inne i det och man orkar inte hålla koncentrationen, utan man lossnar lite från sin koncentration och tittar på bilden. Ja, men då och ser vanligt på den, så ser man att det har blivit något, eller också fattas det något och man kan gå vidare. Men det här var lite kul. Så ser man vanligt på den. Ja.
Och jag, Vad är det? ja, för då tittade jag vanligt på blommorna och såg att så här är det och så. Och där står de. Men jag hade fått dem på bilden, var samma blommor och det var de, men ändå var det på ett nytt sätt, på mitt sätt. Man hade så inne i det, så man fick gå tillbaka till sitt medvetande. Så det är lite som att det är ett annat slags medvetandetillstånd som du var inne i. När det är som bäst är det. När jag lyckas och när jag är så som jag... när det blir bra så har jag varit i det tillståndet. Det låter som väldigt starkt att vara inne i ett annat medvetandetillstånd, nästan blir som ett verktyg, och sen berättar du att efteråt så har du 10 minuter, en kvart där du upplever allting mycket starkare. Ja, det är just efter det här tillståndet, och så vände jag mig om för att gå hem med den här tavlan, och då när jag vänder mig om och ser på färgerna så är de så intensiva. Men det blå är klarblått, det gula, allting är förhöjt. Men det är just efter att jag vänder mig ifrån, har varit i mitt tillstånd. Och när jag vänder mig om och tittar och ifrån min bild, så är färgerna så förstärkta. Det låter nästan som en kick liksom. Ja, hur ska jag förklara detta? Man kanske blev lite vad heter det, beroende av det där. Samtidigt. Det låter ju härligt. Ja, jag längtar ju ut och måla och för jag visste allt det här. Det var inte alla gånger, men man visste att jag kunde komma i det här tillståndet. Man brukar ibland kalla det för flow. Ja. När allting stämmer. Att vara det i flow, det vet jag vad det är. Ja, men du, vi kanske rundar av här då. Ja, vi gör det idag. Vi gör det nu. Vi går ut i flow. Ja du, Annika. Ja du, mamma. Okay. So now it's time to say goodbye. And we hope that you will come back next week and listen to the next conversation. And if you want to, you can go to our webpage, sangshyttanart.com, and you can subscribe to our newsletter. And there you can get more information and inspiration. Okay. Bye. Bye.